Och först ut är Tommy Karlsson, titeln på ditt föredrag. Välkommen upp, Tommy. Kan vi stå här bredvid mig? Titeln på föreläsningen, Artfynd i mitt dagliga arbete, och med undertexten Hur du och dina kollegor på Länsstyrelsen använder artfynd i insatser för hotade arter och i exploateringsärenden. Jag kan också säga, om jag har fått informationen rätt, att du är biolog. Du arbetar med åtgärdsprogram för hotade arter, OGP förkortat, vilda pollinatörer och biogeografisk uppföljning på Länsstyrelsen i Östergötland. Ja. Då lämnar jag över den här, ja, så kan du styra bilderna. Ja. Ordet är ditt. Tack så mycket. Kännedom om var olika arter finns, det är en grundläggande del av Länsstyrelsernas naturvårdsarbete. Det finns olika så kallade naturvårdsarter där anledningen till att vi vill veta var de finns är lite olika. Vi har de juridiskt skyddade arterna, som till exempel åkergrodan som ni ser till längst upp till vänster på bilden där. Vi har de rödlistade arterna, som till exempel gullvivefjäril i mitten. För de här arterna där behöver vi veta vart de finns för att kunna skydda dem och ta hänsyn till dem. Och även för att sätta in skötselinsatser. Andra arter, de använder vi mer som verktyg. Där närvaro av en viss art kan ge oss information om miljön där de här arterna finns. Vi har till exempel signalarter. De används för att lokalisera värdefulla naturområden. Ett exempel där är lunglav som ni ser längst ut till höger på bilden. Den signalerar höga skogliga värden. Sen har vi även en grupp som kallas för typiska arter. De används för att bedöma kvaliteten på de naturtyper som finns inom habitatdirektivet. Ett exempel där är slåtterblomma längst ner till vänster, typisk art för slåtterängar. Sen har vi även en artgrupp som börjat få allt större uppmärksamhet under senare tid, och det är nyckelarterna. Det är då arter som fyller en särskilt viktig ekologisk funktion för andra arter. Ett exempel där är ek, och då handlar det om gamla, grova, ihåliga träd. De utgör ju livsmiljö för många andra arter. Ska också säga att en art kan ju tillhöra flera olika av de här kategorierna. Det är inte ovanligt. Som en lunglav som både är rödlistad och signalart till exempel. Länsstyrelserna använder framförallt rapportsystemet Artportalen för att lagra både egen data som vi samlar in och söka ut insamlad data från olika datakällor. De data som vi själva rapporterar in till Artportalen, de utgör en ganska liten del av den här enorma mängden artfynd som finns på Artportalen nu och som till största delen har rapporterats in av en naturintresserad allmänhet. Vi använder oss av olika sätt för att få tillgång till och presentera artdata. Direkt via Artportalen eller via webbplatsen Artfakta. Det finns fyndkartor och diverse där man kan använda sig av. Men framförallt så använder vi vårt eget verktyg som kallas för Artsök. Och via Artsök då kan vi koppla upp oss direkt till Artportalen i våra GIS-program då. Och även få med en del andra datakällor på köpet där. Och det här är en stor fördel för oss att kunna titta på de här artfynden direkt i våra GIS-miljöer. För då kan vi studera dem mot bakgrund mot annan viktig information. Det kan ju vara till exempel exploateringsärenden, värdefulla naturområden, geologi, historiska kartor. På bilden här ser ni hur det kan se ut då vid en utsökning från artsök. Men vi kommer föra lite mer om artsök senare under dagen. Helena och Per kommer berätta lite mer om det och kommer även visas under morgondagen där, tror jag, den digitala delen. Jag jobbar som Pav sa till stor del med åtgärder för hotade arter. Bland annat flera arter av vildbin. Vi har en av de arterna på bilden till vänster här. Det är ett guldsambi. Det är en specialist på att samla pollen från väddar och som bygger bon i öppen sandjord.
I arbetet med de hotade arterna, där är det ju förstås nödvändigt att veta var arterna finns. Vi ska kunna göra insatser för dem. Länsstyrelserna genomför ganska mycket egna inventeringar av de här arterna. Men vi får även in många rapporter från naturkunniga privatpersoner. Och det är väldigt värdefullt för oss. Så via Artportalen och Artsök så kan vi få en samlad bild av förekomst och utbredning för de här arterna i länet. Och via Artsök kan vi då få in de här artfynden i GIS-miljöerna och där planera skötselinsatser för arterna. Och vi ser ett exempel på det här på högra bilden där. Det är en flygbild över ett område där vi har flera förekomster av guldsambi och där vi jobbar med skötselinsatser på flera platser. Det handlar ju både om att sköta de platserna där arten finns och att skapa nya livsmiljöer för att få till ett livskraftigt nätverk av populationer av den här arten då. Vissa arter är, som jag tidigare nämnde, då, juridiskt skyddade. Och det är så att de är fridlysta enligt artskyddsförordningen. Det här innebär att det är förbjudet enligt lag då, att döda eller skada de här arterna. Och de får ju därför en särskild tyngd då i exploateringsärenden. Riskerar man att påverka de här arterna negativt så måste dispens sökas från länsstyrelsen. Även här är det ju jätteviktigt att veta var arterna finns då för man ska kunna skydda dem. Och jag tänkte nämna ett fall som jag har varit lite involverad i. Det gäller arten ni ser ute till vänster då, mosippa. Det är en nationellt fridlyst art och även starkt hotad då. Som ni ser på bilden där så växer den precis i kanten av en väg och den där vägen skulle beläggas och breddas. Och då riskerar ju mosippan att råka lite illa ut, men det här slutade lyckligt i alla fall. Det gick att undanta breddning just från den här sträckan där mosippan växer så den kunde klara sig. En annan art som ofta påverkar exploateringar, det är arten till höger, större vattensalamander. Kanske ni har talat om i media då och då också, som uppmärksammas fall av den. Den är ju inte bara nationellt fridlyst utan är även upptagen i habitatdirektivets bilaga 2 och 4. Så den anses alltså ha ett särskilt bevarande värde på europeisk nivå. Men det är inte en helt ovanlig art i Sverige, så man kan träffa på den i ganska många små vatten då, som är fiskfria. Så det finns ju en risk då för att förekomster av den här större vattensalamanden krockar med olika ingrepp som man vill göra i naturen. För de arter som finns upptagna i EUs habitatdirektiv, där är medlemsländerna skyldiga att rapportera bevarande status vart sjätte år. Och i Sverige har vi då för att kunna göra bedömningar av bevarande status en särskild övervakningsverksamhet som kallas biogeografisk uppföljning. Jag jobbar med att samordna den biogeografiska uppföljningen för en viss artgrupp, trollsländor, vattenlevande skalbaggar och blodigel. Och till vänster så ser ni en av arterna i den här artgruppen, bred kärrtrådslända heter den. Sitter ofta på nekrosblad som de gör på bilden där. Och sen till höger så ser ni en liten sammanställning över de bedömningar som har gjorts av bevarande status inom den här gruppen. Samt ytterligare några till där, det är alla limniska vertebrater. De bedömningar av bevarande status som har gjorts tidigare år, 2013 och 2019 då, vid rapporteringarna till EU. Inom den här biogeografiska uppföljningen av den här artgruppen, då, trådsländer, vattenlevande skalbaggar och blodigel, där lagrar vi all data vi samlar in på Artportalen. Och dessutom så får vi in ganska mycket fynd från allmänheten där av de här arterna. De fynden utgör ett viktigt komplement till det vi själva samlar in, särskilt för att kunna bedöma utbredningen i landet för de här arterna.
Och det här gäller ju särskilt trollsländerna då, som under senare år har blivit en väldigt populär grupp att skåda och fotografera. Så där får vi in avsevärda mängder varje år då, av de här berörda arterna. Artportalen utgör ju en lagringsplats för mycket av den uppföljning och miljöövervakning som bedrivs vid länsstyrelserna. Sen var jag färdig där, det var allt jag tänkte säga. Då är jag lite färdig i tid här i alla fall. Men vad bra. Mm. Vad bra, då finns det ju tid för frågor. Ja. Och då är vi ju nya, då testar vi här. Mark, välkommen upp. Har det kommit några mentimeterfrågor? Det är så spännande med såna här tekniska. Ja, men om 5 år kommer man inte ens prata om det som att det är något udda. Men jag tycker det är jättespännande. Det finns frågor. Ja, tekniken fungerar. Det har kommit in 2 frågor, så det var relativt väldigt tydligt det du sa. Jag tror att en av de här frågorna kommer vi komma tillbaka till under resten av dagen också. Men jag börjar med den andra. IVL har gjort en utvärdering av arbete med åtgärdsprogram. Och vad tycker du som jobbar med åtgärdsprogram på Länsstyrelsen är de viktigaste förbättringsområdena? En sak är väl det här med den nationella samordningen som vi kör ju kanske mycket eget arbete där ute på länen. Då, så det är väl en förbättringsmöjlighet att vi kan samordna arbetet lite mer nationellt då, för vissa arter. Och det är ju på gång för bland annat läderbagge har det kommit ett sånt projekt då, där vi jobbar lite mer samlat kring den arten. Så det är väl en sak man kan nämna där. Mm. Och nu har det kommit in ytterligare en fråga. Du nämnde begreppet nyckelarter och det finns väldigt många begrepp, liknande begrepp, skyddsvärda arter, skyddade arter. Hur definieras nyckelarter? Nyckelarterna är ju då, jag hade ju ek som exempel där, det är ju arter som har en särskild viktig ekologisk funktion för andra arter då. Som eken till exempel, gamla, ihåliga, grova ekar, det är väldigt många andra arter som utnyttjar den, lever på den eken. Så arter som är viktiga för andra arter kan man säga. Då får jag komma in med en fråga kanske. Jag tänker lite grann på att någonting jag fick en tydlig bild av när du berättade, det är ju på något vis att från myndighetshåll då, som du här representerar, så använder ni faktiskt samma plattform som alla sådana här glada amatörer som jag också rapporterar. Alltså själva fynddata finns på samma ställe. Är det ett problem eller en tillgång tycker du? Ja, men det är ju en väldigt stor tillgång då, att vi kan samla all artdata på ett och samma ställe. Då. För som jag har nämnt flera gånger då, så har vi väldigt stor nytta av den här datan som samlas in ideellt. Våra egna data är ju en ganska liten del där, så det är ju jättebra att alla kan samlas på samma ställe. Det finns ju en annan fråga som jag vet är ganska vanligt bland oss amatörer rapporterare. När man hittat någonting ovanligt så finns det ju möjlighet att dölja fynd. Men jag vet också att en del som tycker att de brinner för det här med naturvård är liksom rädda att rapportera på artportalen. Även om jag döljer så kommer det till myndigheter och kan liksom läcka ut i orätta händer. Är det så tycker du? Nej, det tycker jag inte, för vi har ju ett bra system för den här så kallade skyddsklassningen. Då. Jag tror man kommer prata lite mer om det imorgon på den digitala delen. Då. Så känsliga arter som riskeras att påverkas negativt av insamling och jakt eller störning och så, de döljs ju då, så man ser inte dem öppet. Och det är ett fåtal handläggare på varje länsstyrelse som har möjlighet att titta på de här. Då. Så vi har ett bra system för att skydda de här arterna. Har det kommit någon mer fråga? Ja, det kommer in. Ja, hörs jag? Ja. Okej. Det kommer in några frågor. Och det är många frågor som jag tror kommer komma tillbaka under resten av dagen. Men en specifik fråga. Om ni delar programmet Artsök med andra aktörer. Och hur mycket samarbetar ni med andra aktörer med, när det gäller tekniska verktyg? Har jag inte riktigt hur mycket samarbete vi har med ideella aktörer? Det är nog väldigt skiftande så, men det är klart, det försöker vi samarbeta med så mycket som möjligt på olika sätt. Där vi har väl Flora Väkteriet som ett bra exempel kanske, som det samlas in väldigt mycket data ideellt. Då. Vi har ju även en fauna väkteriverksamhet, så ja, det finns så många exempel där på liksom både konkreta samarbeten och lite mer övergripande storskaliga verksamheter då, där vi utnyttjar ideell naturvård. Har det kommit något mer? Vi har plats för en sista fråga i så fall.
Ja, då kan jag komma med en fråga som kanske också kommer tillbaka, men som vi kan ha med oss under dagen. I vilken mån tycker du att inrapporterade data från allmänheten är tillräckligt bra kvalitet för att kunna användas i myndighetsarbetet? Jo, men det är klart det skiftar kvaliteten, men det tycker jag i de flesta fall så är det ju en bra kvalitet. Men det är klart man måste alltid göra en värdering när man tittar på de fynden som finns på artportalen, och det gäller ju även oss själva då, myndigheter som rapporterar in. Ibland kan det ju bli fel på något sätt då. Och det har vi också ett system för, det här valideringssystemet då, i flera led som datakvalitetssäkras då. Och det kommer vi väl också prata lite mer om senare under dagen. Så generellt så är det ju en god kvalitet liksom, att sånt som är fel rensas ut på ett eller annat sätt. Tack så mycket Tommy, ja, och tack för supporten där, Mark.